Inlämnade arbeten hittar jag enklast under Omdömen. Det kan vara lite mycket och lite svårt att hitta eftersom det kan finnas rätt många uppgifter i en kurs. Men för att du lättare ska kunna hitta så skulle man till exempel kunna filtrera via ett delprov om det är så att modulerna är uppbyggda via delprov. Då kan du klicka på Tillämpa filter, moduler och sen väljer du det delprovet som det är. I det här fallet så har man moment istället. så det är inte tillämpligt. Men det går att hitta andra sätt, till exempel om alla uppgifter som har inlämningar till exempel och så vidare. Jag söker efter en inlämning som handlar om en rapport. Så jag kan ju söka efter rapport och där hittar jag det som exakt det jag ville ha och den finns nu här. Och Redan här så ser jag att Bertil, Emma och Ingvar och några fler här har lämnat in en rapport. Det har dessutom Cecilia också gjort. Hon har till och med fått en bedömning på det. Hon har fått VG där. Sträckorna här innebär att inget har hänt än. Om det är så att jag vill ladda ner alla arbeten som finns hittills här så klickar jag på de tre prickarna och laddar ner inlämningar. Jag får då en ZIP-fil som jag kan spara till min dator och sedan extrahera. Och då ligger där alla de senaste inlämningarna för varje student. Om jag vill se individuella inlämningar så klickar jag på de tre prickarna igen och så går jag istället till SpeedGrader som ju är lärarens bedömningsverktyg. Här kan jag i listan under när jag klickar på pil ner här se ungefär samma sak som jag såg innan men lite annorlunda symboler. Här finns en orange cirkel, eller vad man ska säga, för de som har lämnat in. Och sen har vi ett, en grön bock för någon som har till och med fått ett, ett omdöme då som är helt klar. Och sen så är de gråmarkerade där det inte har hänt någonting än då. Om vi tar och tittar på Dartil här så ser vi att han har en, lämnat in en uppgift som heter så här, filen heter så. Det här dokumentet syns också till vänster. Och där finns en notering för läraren här. Om Bertil hade lämnat in flera versioner av sitt arbete så hade de synts i en drop down-list här. Men det är alltid den senaste inlämningen som syns först som poppar upp här. Det kan vara bra att veta. Vill jag ladda ner Bertils originaldokument så klickar jag här. Då får jag originaldokumentet. Kan jag spara det. Vill jag ladda ner eh, dokumentet med noteringen från läraren så klickar jag istället här. Då skapas en, ett pdf-dokument där de här noteringarna finns. Då kan jag spara det också. De får ju samma namn eh, med tillägget då, eh, pdf för den ena. För att hitta tillbaka till eh, omdömesboken kan du klicka här. Och för att hitta tillbaka till kursens startsida så kan du klicka på kurskoden längst upp till vänster här. Så, omdömen alltså.